Visste du att dieseleffekt kan fördärva hydrauloljan? Lågtrycket system kan orsaka en så kallad dieseleffekt och förstöra oljan. Vid lågtryck kan gasbubblor bildas i oljan. Dieseleffekten innebär att bubblorna sedan antänds och ger mikroförbränning då kväveoxider bildas. Om det här pågår en tid mörknar oljan, börjar lukta fränt och tappa i prestanda. Lågt tryck kan uppstå om hydrauloljans viskositet är för hög, om hydraulpumpens sugledning är för klent dimensionerad eller om pumpen sitter för högt i förhållande till hydraultanken.